Lektion 1. Äventyr i Östeuropa. Anna, jag funderar på att resa till Östeuropa. Några rekommendationer? Det låter spännande. Det finns så många vackra platser att utforska. Jag har hört att Prag är ett måste. Vad tror du? Absolut. Arkitekturen och historien är fantastisk där. Jag skulle älska att se Karlsbron och torget i Gamla stan. Det är höjdpunkter. Har du också funderat på att besöka Budapest? Ja, termalbaden och floden Donau är spännande. Du kommer att älska det. Staden har en livlig atmosfär. Hur är det med maten? Några lokala rätter jag borde prova. Missa inte gulasch och skorstenstårta. De är utsökta. Mums! Jag kan inte vänta med att smaka dem. Hur är det med andra länder? Kroatien är också vackert, särskilt Dubrovnik och dess kustlinje. Det låter fantastiskt. Jag skulle älska att koppla av vid havet. Det borde du. Varje stad har sin egen unika charm. Jag börjar planera min resplan direkt. Lektion 2. Kärlekens kraft. Anna, har du någonsin tänkt på hur kärleken formar våra liv? Ja, det är djupt. Varje liv bestäms av kärlekens inre form. Precis. Kärleken påverkar våra val och relationer. Det är grunden för personlig utveckling och kontakt. Hur tror du att kärleken påverkar våra beslut? När vi agerar utifrån kärlek gör vi ofta mer medkännande val. Det är sant. Kärlek kan inspirera oss att hjälpa andra. Det uppmuntrar oss också att följa våra passioner och drömmar. Har du upplevt det i ditt liv? Ja, kärleken har motiverat mig att följa mina kreativa intressen. Det är vackert. Det är fantastiskt hur kärleken kan vägleda oss. Absolut. Det är viktigt för lycka och tillfredsställelse. Låt oss fortsätta att vårda kärleken i våra liv och samhällen. Lektion 3. Vinterutflykter. Anna, har du hört talas om de populära vinterutflykterna för nordamerikaner? Ja, många människor flockas till varmare platser som Florida och Mexiko. Precis. Det är ett bra sätt att fly kylan en stund. Jag älskar tanken på att njuta av solen i januari. Jag också. Vilket är ditt favoritresmål för varma upplevelser? Jag gillar verkligen stränderna i Cancún. Vattnet är vackert. Cancún är fantastiskt. Jag har hört att maten där är fantastisk också. Absolut. Tacos och färska skaldjur är ett måste att prova. Vilka aktiviteter rekommenderar du förutom att slappa på stranden? Att snorkla och besöka antika ruiner är båda otroliga upplevelser. Det låter kul. Jag skulle älska att utforska lite historia när jag är där.
Du borde också kolla in cenotes. De är naturliga simhål. Jag har sett bilder på dem. De ser fantastiska ut. Det är de verkligen. Det är som att simma i ett gömt paradis. Jag kommer definitivt att lägga till det på min lista. Lektion 4. Att säkerställa komfort. Anna, jag bor på ett nytt hotell nästa vecka. Kan ni hjälpa mig att förbereda mig? Visst. Vad behöver du hjälp med? Jag vill försäkra mig om att jag har en bekväm vistelse. Några tips? Kontrollera först om hotellet erbjuder bekvämligheter som frukost och wifi. Bra idé. Jag ska se till att leta efter dem. Läs också recensioner för att se vad andra gäster har sagt om sin upplevelse. Det är smart. Jag ska leta efter feedback om renlighet och service. Definitivt. Och tveka inte att be personalen om allt du behöver. Jag uppskattar verkligen din hjälp. Några andra råd? Se till att ditt rum har bra värme eller kyla, beroende på säsong. Det är viktigt. Jag ska kolla det också. Till sist kan du överväga att ta med dig lite snacks för suget efter sena kvällar. Bra tips. Jag kommer säkert att packa några. Lektion 5. Hitta vägbeskrivningar. Anna, kan du hjälpa mig att hitta närmaste café? Visst. Okej. Låt mig visa dig på kartan. Tack! Är det långt härifrån? Nej, det är bara några kvarter bort. Det är så här, nära utgången. Perfekt! Jag behöver verkligen min koffeinfix. Jag förstår helt och hållet. Vilken är din favoritkaffedryck? Jag älskar en god cappuccino. Vad tycker du? Jag äter vid slatte, speciellt när det är varmare. Då är uppfriskande. Har du något favoritcafé? Det finns ett fantastiskt lokalt ställe som serverar fantastiska bakverk också. Det låter lockande. Jag måste kolla upp det. Det borde du definitivt. Låt oss ta en kaffe tillsammans någon gång. Jag skulle älska det. Lektion 6. Motgångar vid renovering. Anna, jag fick just reda på att min renovering kommer att bli försenad. Åh nej, det måste ha varit frustrerande. Vad hände? Entreprenören upptäckte några oväntade problem med rörmokeriet. Det är olyckligt. Hemrenoveringar kan vara så oförutsägbara. Ja, det har varit en riktig utmaning att försöka vara tålmodig. Det kan jag tänka mig. Har de gett dig en ny tidslinje? De sa att det kanske skulle ta 2 veckor till. Det är tufft. Hur hanterar du förseningarna? Jag försöker fokusera på andra projekt under tiden. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att hålla sig sysselsatt kan hjälpa.
Precis. Jag kommer också att använda den här tiden till att välja ny inredning. Det låter kul. Du kan hitta bra inspiration på nätet. Jag kommer definitivt att leta efter idéer för att göra utrymmet mer inbjudande. Lektion 7. Shoppa kläder. Hej! Anna, är du fri nu? Jag behöver din hjälp med att handla kläder. Självklart. Vilken typ av kläder letar du efter? Jag behöver något snyggt för ett kommande evenemang. Låter spännande. Har du en specifik outfit i åtanke? Jag funderar på en snygg skjorta och ett par snygga byxor. Bra val. Låt oss hitta något som passar bra och ser skarpt ut. Jag skulle älska en färg som sticker ut men som inte är för flashy. Vad sägs om en djupblå eller vinröd? De är båda eleganta. De där färgerna låter perfekt. Hur är det med tillbehör? En snygg klocka eller ett bälte kan verkligen fullända looken. Bra idé. Låt oss kolla in några butiker i närheten. Lektion 8. Snabba måltider. Anna, jag provade en matkassetjänst nyligen och den var fantastisk. Verkligen. Det låter bekvämt. Gillade du matlagningsprocessen? Ja, och det sparar tid och pengar också. Allt var uppmätt i förväg. Det är en stor fördel. Vad gjorde du? Jag förberedde en utsökt wok med kyckling och grönsaker. Mums. Jag älskar wok. Var det lätt att följa receptet? Absolut. Instruktionerna var tydliga och det var fortfarande gott. Det är kul att höra. Jag har funderat på att prova ett matpaket också. Det borde du. Det är roligt att experimentera med nya recept. Erbjuder de vegetariska alternativ? Ja, många tjänster tillgodoser olika kostpreferenser. Perfekt. Jag ska definitivt undersöka det. Vilken är din favoriträtt hittills? Jag gillade verkligen en krämig pastarätt. Det kändes som att äta ute. Det låter fantastiskt. Jag älskar när matlagning känns som en restaurangupplevelse. Precis. Det är ett bra sätt att lyfta husmanskosten. Lektion 9. Shoppingstrategier. Anna, jag planerar att shoppa nya kläder. Några råd? Definitivt. Tänk på faktorer som din budget och stil. Bra poäng. Jag vill se snygg ut utan att det kostar skjortan. Secondhandbutiker kan vara en guldgruva för unika fynd. Det är sant. Jag älskar spänningen i att hitta gömda skatter. Dessutom är det miljövänligt att handla secondhand. Precis. Jag uppskattar hållbart mode. Finns det några specifika butiker som du rekommenderar? Du borde kolla in lokala butiker. De har ofta unika föremål.
Bra idé. Jag ska utforska några i helgen. Glöm inte att prova. Passformen är avgörande för att se bra ut. Ja, jag ska se till att göra det. Några tips för att mixa och matcha. Håll dig till en färgpalett. Det gör outfits lättare att koordinera. Det låter vettigt. Jag kommer att ha det i åtanke när jag handlar. Lektion 10. Minnesvärda möten. Anna, jag kom precis tillbaka från min resa. Och det var otroligt. Verkligen. Vad var höjdpunkten på din resa? Jag träffade en lokal gatuartist som imponerade på alla med sin talang. Det låter fascinerande. Vilken typ av framträdande gjorde han? Han spelade gitarr och sjöng vackert. Publiken älskade det. Det kan jag tänka mig. Gatuföreställningar kan vara så livliga och engagerande. Precis. Det tillförde så mycket energi till atmosfären. Fick du chansen att prata med honom? Ja, han delade med sig av berättelser om sitt liv och sina inspirationskällor. Det är underbart. Det är alltid trevligt att få kontakt med lokalbefolkningen. Absolut. Det gjorde att upplevelsen kändes mer autentisk. Jag älskar när resor leder till oväntade kopplingar. Jag också. Det är de ögonblicken som gör resorna oförglömliga. Lektion 11. Planer för stormarknader. Anna, jag måste hämta lite matvaror. Vill du vara med? Visst. Vad behöver du skaffa? Jag har en lista, men det slutar alltid med att jag köper extra snacks. Det händer mig också. Låt oss hålla oss till listan den här gången. Det låter bra. Vi träffas vid snabbköpet om en timme. Perfekt. Jag tar med mig mina återanvändbara påsar. Bra idé. Vi ska vara miljövänliga när vi handlar. Absolut. Dessutom är de mycket robustare än plastpåsar. Det är sant. Vilken är din favoritgång att bläddra i? Jag älskar den internationella matgången. Det finns alltid nya saker att prova. Det är ett roligt avsnitt. Jag kommer hålla utkik efter intressanta snacks. Lektion 12. Stranddrömmar. Anna, jag drömmer om en strandsemester. Har du några specifika stranddestinationer i åtanke? Det låter bra. Jag har alltid velat besöka Maldiverna. Maldiverna är vackert. Det kristallklara vattnet är så inbjudande. Absolut. Vad tycker du? Några favoritstränder? Jag har tänkt på Bali. Kulturen och landskapet är fantastiskt. Bali är fantastiskt. Dessutom är maten där otrolig. Ja, jag skulle älska att prova äkta indonesiska rätter när jag är där. Har du tänkt på aktiviteterna? Surfning, kanske?
Definitivt. Jag har hört att det är ett bra ställe för nybörjare. Det skulle vara kul. Jag skulle älska att lära mig surfa också. Vi kanske borde planera en resa tillsammans. Det skulle vara fantastiskt. En strandsemester låter perfekt. Låt oss börja undersöka alternativ direkt. Lektion 13. Favoritberättelser. Anna, jag har tänkt på min favoritbok från barndomen. Det är intressant. Vad handlar boken om? Det är svårt att välja, men det finns en om en magisk skog som är speciell för mig. Trollska skogar är förtrollande. Vad händer i berättelsen? Karaktärerna ger sig ut på ett äventyr fyllt av mytiska varelser. Det låter fängslande. Hade du någon favoritkaraktär? Ja, en modig liten ekorre som alltid hittade en väg ut ur problem. Jag älskar såna karaktärer. De inger mod. Precis. Det fick mig att tro på kraften i vänskap och mod. De temana är tidlösa. Tror du att det har påverkat din kärlek till berättelser? Absolut. Det väckte min fantasi och kärlek till läsning. Lektion 14. Uppnå mål. Anna, jag har satt upp ett nytt mål för mig själv i år. Det är lovvärt. Vad är ditt mål? Jag vill lära mig ett nytt språk. Det är fantastiskt. Har ni vidtagit några åtgärder för att uppnå detta? Ja, jag har börjat använda en språkapp för att öva dagligen. Det är ett bra tillvägagångssätt. Konsekvens är nyckeln. Jag gick också med i en samtalsgrupp för att öva på att prata. Wow, det var ett smart drag. Att prata med andra hjälper verkligen. Det gör det. Jag känner mig redan mer självsäker. Hur lång tid tror du att det kommer att ta att nå ditt mål? Jag hoppas på att nå en konversationsnivå om 6 månader. Lektion 15. Humorns gränser. Anna, jag läste om humor och dess gränser. Det är ett intressant ämne. Vad kom du fram till? En del skämt kan vara ganska tvivelaktiga i sitt ämne. Absolut. Humor kan vara subjektivt och känsligt. Precis. Många människor blir mycket kränkta av oförskämda eller olämpliga skämt. Det är viktigt att vara uppmärksam på publiken när man skämtar. Ja, sammanhanget spelar stor roll när det gäller humor. Har du någonsin upplevt ett pinsamt ögonblick med ett skämt? Ja, en gång berättade jag ett skämt som inte landade bra på en sammankomst. Åh nej, det kan vara obehagligt. Det var det. Jag lärde mig att vara mer försiktig med min humor efter det. Lektion 16. Historiska underverk. Anna,
Har du hört talas om de gamla ruinerna som nu är i förfall? Ja, det är sorgligt att se historien försummas. Vilka ruiner pratar du om? Det finns flera, men några har helt försvunnit med tiden. Det är tragiskt. Vilka finns kvar idag? De delar som finns kvar är en stor attraktion för turister. Det är fascinerande hur vissa strukturer kan bestå medan andra bleknar bort. Ja, det får en att undra över hur vi bevarar historien. Absolut. Dessa ruiner berättar historier om tidigare civilisationer. Jag skulle älska att besöka några av dessa webbplatser och lära mig mer. Jag med. Det skulle vara fantastiskt att gå igenom historien. Låt oss planera en resa för att utforska några historiska platser tillsammans. Lektion 17. Skrattets kraft. Anna, jag har tänkt på att skratt ofta är ett sätt att hantera problem. Det är sant. Det kan lätta upp stämningen och hjälpa oss att hantera stress. I serien Peanuts kan världen skratta åt alla fåniga saker. Precis. Charlie Brown och hans vänner hamnar alltid i roliga situationer. Det är en bra påminnelse om att inte ta livet på för stort allvar. Absolut. Humor kan vara ett kraftfullt verktyg för kontakt. Har du någon favoritkaraktär i Peanuts? Jag älskar snobben. Hans fantasi är så underhållande. Snobbens äventyr är hysteriskt roliga. Vad tror du gör humor universellt? Jag tror att det är förmågan att se det absurda i vardagen. Bra sagt. Det gör det möjligt för människor att relatera till varandra. Lektion 18. Sydostasiens underverk. Anna, har du någonsin funderat på att resa till Sydostasien? Ja, det har jag. Kambodja har fantastiska tempel. Absolut. Angkor Wat är hisnande. Har du sett bilder? Ja, de intrikata ristningarna är fascinerande. De berättar så rika historier om historia och kultur. Jag skulle också gärna vilja utforska de lokala marknaderna. Maten ser fantastisk ut. Street food är ett måste prova. Definitivt. Jag skulle älska att smaka på autentiska khmerrätter. Vad mer skulle du vilja göra där? Jag skulle vilja lära mig mer om de lokala traditionerna och musiken. Det låter som ett bra sätt att fördjupa sig i kulturen. Lektion 19. De stora slätternas historia. Anna, jag läste om de stora slätterna och de indianska stammarna. Det är intressant. Vad kom du fram till? Många slättindianer kämpade hårt mot bosättningen på de stora slätterna. Ja, de hade en djup koppling till landet. Det måste ha varit svårt för dem att anpassa sig till förändringarna. Absolut. Deras sätt att leva påverkades dramatiskt.
Det är viktigt att komma ihåg deras kamp och motståndskraft. Definitivt. Deras historia är en viktig del av amerikansk historia. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om deras kulturer och traditioner. Jag med. Det finns så mycket vi kan lära oss av deras erfarenheter. Att förstå historien hjälper oss att uppskatta nuet. Lektion 20. Musikaliska intressen. Anna, jag kan tänka mig att du tycker om musik. Är det någon speciell stil du är intresserad av? Jag älskar verkligen jazz. Improvisationen är så fängslande. Jazz är fantastisk. Den har ett unikt sätt att uttrycka känslor. Ja, jag tycker att det är lugnande men samtidigt spännande. Har du någon favoritjazzartist? Jag avgudar Ella Fitzgerald. Hennes röst är helt enkelt magisk. Bra val. Hennes förmåga att förmedla känslor är anmärkningsvärd. Hur är det med dig? Vilken musik tycker du om? Jag är ett stort av rockmusik. Den har så mycket energi. Rock är fantastiskt. Det får dig definitivt att pumpa upp. Musik är ett så kraftfullt sätt att få kontakt med känslor, eller hur? Lektion 21. Modeval. Anna, vad tycker du om de här jeansen? De är väldigt populära. Jag gillar passformen. Den är perfekt för avslappnade utflykter. Precis. De ser bekväma och snygga ut. Komfort är nyckeln till vardagsbruk. Föredrar du jeans eller byxor? Jag föredrar i allmänhet jeans. De är så mångsidiga. Absolut. Du kan enkelt klä upp eller ner dem. Hur är det med färger? Föredrar du klassiskt blått eller något djärvare? Jag älskar klassiskt blått, men jag tycker också om att experimentera med svart. Svarta jeans är perfekta för en chic look. Ja, de är perfekta för en utekväll eller avslappnade sammankomster. Modan ger oss verkligen möjlighet att uttrycka våra personligheter. Lektion 22. Släpp loss kreativiteten. Ja, jag älskar att släppa loss min inre konstnär. Det är ett bra sätt att koppla av. Absolut. Vilket medium tycker du om att arbeta med? Jag målar främst, men jag sysslar också med digital konst. Det är fantastiskt. Jag älskar akvarellmålning. Det är så lugnande. Akvareller är vackra. De har en så mjuk, drömmande kvalitet. Precis. Har du något favoritmotiv att måla? Jag älskar att måla landskap. Naturen inspirerar mig. Landskap är underbart. Jag föredrar att måla stilleben. Det är intressant. Stilleben tillåter sådana detaljer. Ja, det utmanar min observationsförmåga. Hur är det med din konststil?
Jag gillar en blandning av realism och impressionism. Det gör det roligt. Lektion 23. Idéer för hälsosamma mellanmål. För müslibarer kan du prova dem med nötter och bär. Det låter jättegott. Bär ger en fin sötma. Det gör det. Dessutom ger nötter en bra krunk och protein. Precis. De är ett mättande mellanmål. Gör du din egen? Ibland. Det är roligt att anpassa ingredienserna. Det borde jag prova. Har du något favoritrecept? Jag brukar blanda havregren, honung, nötter och torkad frukt. Enkelt men ändå gott. Jag älskar att lägga till mörk choklad också. Bra idé. Lite choklad gör allt bättre. Absolut. Det är den perfekta balansen mellan hälsosamt och lyxigt. Jag måste göra en sats i helgen. Lektion 24. Boka boende. Ska jag boka boende i förväg för min resa? Ja, det är klokt att säkra ditt boende, särskilt i populära områden. Det låter vettigt. Sista minuten bokningar kan vara stressiga. Precis. Dessutom får du ofta bättre erbjudanden när du bokar tidigt. Har du en preferens för hotell eller vandrarhem? Jag föredrar vandrarhem för den sociala aspekten, men hotell är trevliga för komforten. Jag håller med. Det beror på vilken typ av resa du gör. Just det. För en avkopplande semester kan ett hotell vara bäst. Men när det gäller äventyr är vandrarhem svåra att slå. Absolut. Kamratskapet är oslagbart. Jag kommer definitivt att boka i förväg den här gången för att undvika kaos i sista minuten. Lektion 25. Maratonloppets syfte. Till och med maratonloppet introducerades som en del av de moderna olympiska spelen 1896. Det är intressant. Vad var syftet med eventet? Maratonloppet firades till minne av Pheidippides legendariska löpning från Maraton till Aten. Just det. Den symboliserar uthållighet och tävlingsanda. Precis. Den visar upp idrottarnas engagemang och hårda arbete. Jag beundrar hur maratonlopp för människor samman, oavsett bakgrund. Absolut. Det främjar sammanhållning och gemenskap. Har du någonsin deltagit i ett maraton eller en rolig löprunda? Jag sprang ett halvmaraton en gång. Det var utmanande men spännande. Det är imponerande. Jag skulle älska att prova en 5K för mitt första lopp. Det borde du. Det är ett bra sätt att börja och uppleva spänningen. Thanks a lot for watching our video. Let's subscribe, like, and share our channels and videos.